Social hållbarhet kan vara allt ifrån att jobba med bra anställningsvillkor för sina anställda och sina leverantörer, eller att jobba med och bidra till social utveckling i samhället i stort. Beteendeförändring är en långsam process, men det hjälper om man har förebilder, positiv nudging. I ett värderingsdrivet företag så leder man varje dag enligt de grundvärderingar man har kommit överens om. Och det är också viktigt att kika på dem när man anställer, så det blir rätt från början. Socialt entreprenörskap är när entreprenörer startar en organisation, ett företag eller en förening för att lösa en social utmaning. Man har människorna i fokus.